Månen och sol, vatten och vind och blommor och barn skapar dig Gud, himmel och jord, allt inne hans. I am Gud, vi tackar dig. I am, vi tackar dig. I am, vi prisar dig. Alle, vi sjunger ditt eliga namn. Ska vi sända till Eva? Jag må leva till Eva. Ja. Eva Lundqvist. Ja. Jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska hon leva. Ja, vi ska Eva Lundqvist. Ja, vi ska hon leva ut i hundrade år. Grattis Eva Sundqvist! Hurra! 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 Ska vi sådana på Nils? Ska vi ställa namn? Anna tog inte. Så vi bara, jag må leva. Så tog inte. Namn, ska ta ditt namn? Jag må leva. Vilka Anna? Som är med i min skola förut. Lund. Ja. Den Anna. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i hundrade år. Ja, vi ska hon leva, ja, vi ska hon leva. Godnatt. Vi ska hon leva ut i hundrade år. Det är Anna och Katalund. Hon är väl. Hurra! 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 Tove Nils. Ja. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva. Ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva ut i hundrade år. Grattis Nils på din födelsedag, han lever. Hurra, hurra, hurra. Jag vill ha hans nummer, jag kan dina namn. Ska vi ta vi Emily? Nej, och så är Alexander på min jobb. Ja. På postgatan. Ja. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ett hundrade år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ett hundrade år. Grattis Emily och Emily. Hurra, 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 hurra. Alexandra. Alexandra först och sen Mia. Ja. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ut i hundrade år. Grattis Alexandra på din första. Hurra, hurra, hurra. Mia. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ut i hundrade år. Grattis Mia på din födelsedag i maj. Hurra, hurra, hurra! Ska vi se på det? Säg om jag månader. Ja, det är december. Jag känner din. Och röst. Då för då. Ja. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva ut i hundrade år. Grattis liv på din födelse i december. Hurra! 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 Ska du Åsa Anna? Det är mitt jobb hon förstår idag. Hon har... Anna? Vilka Åsa menar du? Mitt jobb hon förstår idag. Ska du skriva henne? Vilka Åsa menar du? Åsa Anna, det är en personal på mitt jobb. Slut idag. Är det ny personal? En gammal, jag kommer tillbaka igen. Ska du skriva henne? Är hon ny? Inte ny, hon är gammal ny. Hon är för länge sedan. Men... När för då nå? Idag. Ska du känna för henne? Ja, det gör vi! Jag känner inte henne. Du får... Jag må leva. Jag må leva. Du får ge henne ett jobb.
Jag viskar och leva ut i undan. Grattis Åsa, på din idag. Och du lever. Hurra, hurra, hurra. Rass, oktober det är snart. Och lass. Det är snart oktober. Det är snart oktober, vi tar rass då. Jag må leva, jag viskar och leva ut i undan. Kan inte säga att hon lever. Hurra, hurra, hurra. Vet du, vända fyllt år snart. Augusti blir hon år. Vem då? Vendi. Var bor hon? Jag vet inte var hon bor. Stämmer du henne? Om jag bor hon. Vilken jobb är det på snart? Nej, en kompis. Känner du honom? Ja. Sjunger henne? Ja. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar och leva ut i hundrade år. Grattis, Wendy, på din födelsedag just snart. Hurra, hurra, hurra. Paula har fyllt år redan. Vilken Paula? Min personal. Hon fyllde i juli någon år. Vilket datum? Juli? Jag kommer inte ihåg datum, men i alla fall juli. Vi sjunger hennes. Ja. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar och leva ut i hundrade år. Grattis, pappa! I juli nu till då. Hurra! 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 Vad ska vi se på det? Ska vi någon annan då? Vem har vi? Vi har satt i Alexander i kristallerna. Mm. Vilka har vi med? Vad har vi med i guldkören? Vad har vi med? Tobias har sin vän, eller? Det har vi gjort. Nu har vi någon i guldkören. Ja, men jag får komma på någon sig när guldkören. Marcus som hjälper till. Vilken? Både Marcus. Han är med i skuggdansen och han är med i skuggdansen. Då kan vi ta. Men att det är skuggdansen. Hon finns med på skuggdansen på YouTube. Ja. Ja, det tar vi. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar leva ut i hundrade år. Kattis Marcus i skuggdansen teatern i Slingesvärd. Och Marcus som hjälper till med han som dog. Då är det hurra, hurra, hurra. Det är namnet med han som tyckte lusten. Han finns inte med. Han ligger uppe i himlen. Han som sitter lusten. Ja, Lennart. Ja, Lennart. Jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar han leva. Jag viskar han leva uppe i himlen där. Ja, för Ragnar. Hurra, hurra, hurra. Han lever inte. Han sitter. Han är död. Han lever inte. Han sitter. Han bor i Gruppotto där Marcus är. Marcus ska vi ta. Vilken Marcus då? Han som är född med Marcus. Marcus är dålig född. Det är den nya. Vilken är nya? Mitt jobb. När får hon år? Hon fyller år i november. Och sen tar vi någon i kören då? Ja. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar och leva ut i hundrade år.
Grattis Linnea! Det var som för dem i jobb och många vänner. Hon är där, hurra! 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 Med er i kören. Ja. Har jag något i, har jag någonsin något i? Hon som är lång som slutar, vet hon igen. Vem slutar på min kör? Ja, hon. Som slutat? Ja. Minna, eller? Så som är min parahäst? Nej, Minna kanske. Eller hon? Det är min parahäst. Ja. Det är sådana för Julia. Ja. Det får ja. Min ledare för kören. Julia som har fått barn. Ja. Jag må leva, jag må leva, jag må leva i det hundrade år. Vi ska leva, vi ska leva, vi ska leva i det hundrade år. Grattis Julia på det första! Hurra, hurra, hurra! Då har vi Anna i Gedia. Du tagit en Anna har tagit, alla annor. Då tar vi någon i kören. Ja, någon. Har vi någon säg... Vet du någon som är min par häst? Mm, vet du då? Vi tar Katarina. Ja. Min par häst. Ja. Jag må leva. Som jag var med i lipsaren. Ja. Jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva inte under år. Grattis Katina på din födelsedag. Hurra, hurra, hurra. Jag är henne på YouTube. På Nina. Hon är som du vet, hon har ju slutat. Vilken Nina? Hon som är med i guldkön förut. Slutade. Vilken Nina? Vi är Nina. För det är hon som var... Som, det är hon som är med på... Var på så såg du på julkortaren. Ja, vi är Nina. Ska du ta henne? Ja. Ja, det tar vi. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva i det hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva i det hundrade år. Grattis, Vilja, på din födelsedag. Du lever. Hurra, hurra, hurra. Ska vi kolla på lyssnaren sen?